Återigen. Och ett mål av nummer 6. Hardobas. Riktigt bra spelat utav Visby Roma. 13-25 kvar tredje perioden. Och ställningen är 3-4. Så ledning för Visby Roma med 4-3. Ja, ett fantastiskt fint anfall som börjar djupt ner och jag hinner inte riktigt säga vem som gör passningen där, men det var ett oerhört fint passning rakt igenom hela boxen och sen ett fantastiskt fint avslut rätt upp i nedtaket där, så att Karlskrona går bort sig återigen i egen zon. Ja, styrning och vi har 0-2. Ja, han får den. Jonathan Karlsson. Oj, du kom så. Oj. Och där har vi en styrning. Oj. Och här sitter jag och pratar om inte alls med. Kommer här. Ska vi se, 1-1 kom väldigt fort. Här. Där kommer pucken in. Ja, det är väl så att den styrs in. Ja, och där om man... Tobas letar. Bortre. Oj, vilken macka utav Paulsson. Ja, det är Visby som återigen har tagit ledningen med. Kind of played it. Maybe Clemens picks up an assist, maybe not. Shot from the point, tipped, and they score! The Hungarians answer right back. We saw 6 goals in the second period in the Skydome Arena on Sunday, and well, these two teams trying to go one better here. The shot from the point, I think, tipped on the way through. Gaio is the first to the bench, and it's tied up here with only 5 minutes gone in the second period. Yeah, it certainly looks that way, that there's a big tip in front there, right in front there. Gaia there just gets a little tip there. Jackson Whistle sees nothing of that. Can't do anything about that one. Yeah, he's got, 2 or 3 bodies to look through. Lindelöf finns med. Pucken går istället hit och är reducerat. Emil Aronsson. Och här visar han hur mycket det där målet betyder. Pucken studsar ner framför honom. Oj, vad viktigt mål. Här för Västerås att få känna att man har någonting att bygga på. Här får man ju till ett lite längre anfall. Det som man knappt har fått på hela matchen. Ett par passningar i följd. Pucken skickas in. Lite på chans och förlust. Mest på chans. Inte så mycket att förlora där. Men så landar den ner framför fötterna då på Aronsson. Som trycker upp den. Och det där är ändå någonting som skickar signaler. Även om man kanske inte ska uppmana till att slå. Ambruš bloková strelecký pokus supera. Maďari vyrážajú do prečíslenia 3-2. Príležitosť, po ktorej dávajú gól. Galo otvára skore stretnutia. Hráč, ktorý pôsobí vo fínskej SM lige Jyväskylä, dosledoval túto situáciu, odmenou jemu gól, ktorý zaznamenal po tom, čo upratal vyrazený puk od Honekla do jeho brány. Maďarsko sa teda ujíma vedenia a vyhráva 1-0. Rakúšania prepadli v útočnom pásme, Maďari dostriedavali, ale predsa len sa dostali do prečíslenia. Najskôr to bola strela Hadobáša, ktorú Honekl neudržal. A Galo mal rýchlejšiu reakciu ako bráňaci Thaler. Prvý gól dnešného stretnutia a dúfajme, že v nastolenom trende budú mužstvá pokračovať a že tých gólov padne.